Ja, men välkomna. Då ska vi visa lite grann hur man jobbar i iMovie. En instruktion här, steg för steg. Ja, när du öppnar programmet så ska du då välja att göra en ny film. Och då finns det en massa såna olika, gör inte dem. Ni gör mycket bättre själva, för det är så svårt att ändra och anpassa sig efter de här mallarna i början. Så ta inget tema, skapa. Döp den till vad den ska heta. Me with a Swiss yacht, till exempel, kanske. Så där. Då har vi ett arbetsfält här. Här nere är en tidslinje. Här ska vi lägga in själva filmmaterialet så att det blir en film. Här uppe har vi lite förhandsgranskning. Här uppe har vi lite verktyg för att ändra och bearbeta filmen och klippen. Det första vi behöver, det är att få in filmklippen hit, helt enkelt. Och det är lite knepigt om du har gjort det i Photoboot, men jag har fått det funkat att dina filmer som du har då här nere, drar man och släpper dem där. Så ska vi se. Nej, det gick ju förut. Ska vi prova igen då? Nu då? Nej. Varför vill du inte det då? Det var ju konstigt. Är det att jag måste vara här? Nu gick det. Jag måste vara här på projektet. Ursäkta det där. Det går nämligen inte. Jag ska visa här för att man kan då också lägga till mer material här. Ska vi se. Importera medier. Kan jag ta här. Och då är det så att här kommer man inte att hitta Photoboot. Det går liksom inte. Det ligger nämligen i ett så här eget arkiv som inte går att se när det gäller filmer. Den ligger, ska vi se om jag kan hitta den ens. Här, Photoboot-biblioteket, så det går inte. Så man måste dra och släppa så som jag gjorde. Det man kan göra i Photoboot annars, det är att man också väljer att det här filmklippet kan jag välja att exportera annars. Och det har jag gjort till skrivbordet här. Har jag gjort en mapp som heter Filmer iMovie. Jag har exporterat det dit. Och det innebär att jag då kan hitta det. Om jag då går till mitt skrivbord. Filmer iMovie. Här har jag mina filmklipp. Jag kan markera dem och importera. Sådär. Då har jag fått här ett bibliotek med massa olika filmklipp. Och jag kan lägga då ner dem här på tidslinjen. Jag kan dubbelklicka och markera ett helt filmklipp. Om det är så att jag vill ha det. Jag zoomar ner lite, det var så stort. Men jag kan också välja dra, jag vill bara ha exakt det här. Och dra ner. Jag kan lägga framför eller bakom. Jag kan också flytta det sen om jag vill. Jag kan också dela ett klipp mitt på. Om jag vill ha lite olika effekter på den jämfört med den. Så nu börjar det bli en film här. Här går den här personen. Och sen händer det där. Jättespännande. Mm. Jag kan göra olika effekter, sa jag. Till exempel om jag markerar den här snutten då på tidslinjen. Så kan jag gå och titta här uppe. Här finns det massa olika alternativ jag kan göra. Här kan jag ställa in hudtonsbalans, autoförbättra, lite annat möjligt. Här färgkorrigering, kan vara lite spännande om jag vill ha en annan färgton i det. Mättnad, om jag vill ha ett svartvitt klipp så drar jag ner färgen här. Ångra mig, kan alltid nollställa. Men varför inte, jag har den här svartvitt, det är lite spännande. Jag ska vara lite kreativ. Jag lägger in en liten bit till här så att det blir lite spännande också. Det här innebär att vi tittar så har jag svartvitt. Så kommer den i färg och går vidare där. Mm. Jag kan beskära också om det är vissa delar bara jag vill ha av bilden. Jag kan, om den har blivit filmad på fel LED så kan jag rotera den här också. Eller om jag vill ha någon annan effekt. Här stabiliserar skakig video. Om det har blivit lite skakigt och inte det är meningen så kan man stabilisera den.
Här kan jag jobba lite grann med ljudet om jag vill. Höja volymen om jag vill, eller ta bort den om jag vill ha helt ljudlöst. Om det varit lite svagt så kan man ju försöka att stärka ljudet lite här. Ja, här är det en equalizer och en speciell typ av ljud. Vart det lite dåligt röst till exempel så kan man ju prova här med röstförstärkare. Den har också en funktion om det är lite bilar och annat stök i bakgrunden så kan man också minska bakgrundsljudet och se om det blir bra. Nästa, här kan jag ändra hastighet. Så att om jag vill att det här klippet ska gå lite fortare eller långsammare så kan jag då jag markerar det och sen så vill jag att det ska gå snabbt. Det där ska vara ett stressklipp. Och här då ska vi se. Här har vi lite filtereffekter. Ungefär som på Instagram kan man säga. Så att här känner ni igen. Ni kan ju testa och se. Man kan få röntgen och extra färger, vignett. Och man kan spegelvända så att det går åt ett annat håll och sådär. Ja, kan vi titta lite på det här klippet, hur det blivit nu. Svartvitt. Oj, han går åt andra hållet. Oj, nu går han jättefort. Och där snurrar han. Jättebra. Jag kan också lägga här, ser vi, övergångar. Här finns det olika typer av övergångar jag kan lägga mellan klippen. Snurra in, tona till svart, rörelse, cirkel. Ja, jag provar att lägga in den här emellan. Titta, spännande. Dörröppning, varför inte? Upplösning, varför inte? Då har det hänt lite saker här. Här kommer en övergång. Boom. Här är en annan övergång. Och där var en toning. Jag kan också lägga till titlar. Och det här är då när ni ska texta eller förtexter eller eftertexter. Jag lägger in en standard här i början. Titeltext. Mi vida en Suecia. November 15. Så heter min film. Man kan göra likadant här i eftertexterna. Kanske man vill ha rullande text med alla ni som har deltagit. Här finns det då lite såna här subtitles om man vill ha i för att förstärka något ljud eller annat. Där ska vi se, dra ner. Så. Snurra säger jag här. Ja, ni förstår. Jag kan redigera text, placering och annat här. Då kan vi se hur ser den här filmen ut nu. Vi kan ta en fullskärmsvisning. Ja, jag kom från början. Vi ska se. Jag tar sätter markören här uppe istället. Så. Och så kan eftertexterna komma. Bra. Jag tror att det är de här verktygen ni behöver för att kunna jobba med den här. Här kunde vi se mina medier när man har importerat. Man kan hämta ner saker, flytta. Man kan klippa och byta plats på de här nere. I de här olika då rutorna i tidslinjen så kan man jobba med lite olika effekter. Man kan jobba. Man kunde lägga till övergångar och titlar var det här för text. Texten hamnar också i ett eget spår. Det gör också att man kan flytta den även över eller förlänga eller hur man vill. Ja, det här var instruktion för att komma igång. Nästa instruktion gäller det här viktiga med att lägga till ljud. Lycka till!